värsta jag sett! Det här är det värsta jag sett! Det här är det värsta jag sett! Det här är det värsta jag sett! Alltså, det här är det värsta jag sett! Ja, vilken jävla fisk! Alltså, det här är vilken rönnjävla fisk jag sett! Det värsta jag sett! Jag är med på... Nu ler du uppe. Vad fan, vilken jävla fisk alltså! 23 kilo lax har. Jag dumpar den nu. Jag får simma hem. Där. Ja. Gå ute. Fucking jävla fisk alltså. 23 kilos lax. Ja. Ja. Hej då laxen. Jag måste sätta mig här och be om ursäkt. Du, det är så fart för dig ikväll.